dig och väg till jobbet varje dag. För du sitter där i huset mitt emot mig. Jag ger dig en kärleksfax idag och jag undrar så om du vill träffa mig. Så faxa ett svar till mig direkt till mitt kontor. Jag vill ha ett svar idag från dig, för jag väntar inte längre fall du tror. Ta mig dit idag, idag med mig. Jag längtar nu och allt känns upp och ner. Faxa ett ja till mig, en chef vill inte se. Jag ber dig snälla svara snart, för jag orkar inte vänta längre till. Jag ger dig en kärlekschans idag, för jag undrar så om du vill träffa mig. Så packa ett svar till mig direkt till mitt kontor. Jag vill ha ett svar idag från dig, för jag väntar inte längre vad du tror. Ta mig idag, idag med mig. Jag längtar nu och allt känns upp och ner. Faxa över ett ja till mig, det chefen inte ser. Faxa över ett svar till mig direkt till mitt kontor. Jag vill ha ett svar idag från dig, för jag väntar inte längre fall du tror. Ta mig idag, idag med mig. Jag längtar nu och allt känns upp och ner. Faxa ett ja till mig, min chef vill inte se. Så faxa ett ja till mig, min chef vill inte se.